Oj, biten. Ja. Ah. Gillar du? Det här kanske är mer, ja det här är ju mer traditionellt, alltså deras style. Det är men det, ja, du doppar den där i parfym. Ja. Det här kanske är skönare. Den där är nästan lite mer... This is this more exclusive? Yes, this more nice. Yeah. Is it? ممكن نعمل له العطر ولا تعرف تعمل له يعمل هذا نو تامبو من بلاستيك نعم ما دي فور انت maybe white wine you have one like yeah maybe white wine كمان طول لك مي Men skor då? Och så de här pjucken. Ja men ta de här också. Tycker du? Ta dem, det blir jättebra. Hörni, kolla här då. Ja men det, nu är det lite för mycket. Nej men nu ser du utspökad ut. Ja. Ja men det där blir ju... Du kan ju köpa den om du skulle vilja ha den hemma någon gång. Oj vad han band den snyggt. Gör han det? Det klarar man aldrig själv. This is the Abu Dhabi style. Yeah. I can't like the waist style. Yeah. The waist style. Get to move. Jag skulle vilja köpa mig fler sjalar. Men den är rätt härlig den här. Jo men det är klart du ska göra. Men gör det. Kan man uppmuntra att jag får men men. Ja, det men, oj, käpplar, nu höll jag på. Ja, det där blir lite mycket utklädd. Oj, nu då? Nej, men nu är det för... Alltså. Jag förstår inte vad han menar med utklädnad. Ja, det blir lite kanske. Ska du ha den ikväll? Ja, men jag tänkte ha de här kläderna. Ja, men skit i huvudbonaden tror jag. Eller? Mm. Oh, maybe that one. First you wear this cap after the production. Ah, after that. You use it? Ah, you use first it, we have to wear this cap. Ah, so this is... Ah, okay. Det är ganska skönt, alltså det ser lite så här coolt. Ja, den är sånt design. Just put on the max like this one. Maybe like that. Det är klart att vi ska köpa den där. Ja. Men tycker ni, alltså det enda jag känner med den här, det är att det är lite väldigt, att den som var kortare känns mer lite så här somrig. Och den där, den där kan du ha långkalsong. Men när ska du ha den där, alltså om på en... Så ute på landet och... Let's come back to the hotel like that. If you like to come back to the hotel like om vi ses här på Lisabotorget kanske en i juni eller? Yeah.